En regnig sommardag som den här så brukar det vara fullsmockat med människor på GKs här i Ullared. Någonting som vi alla vet inte är optimalt i dessa coronatider. Och även om GKs har tagit saken i egna händer och halverat antalet besökare på varuhuset så är det många som tycker att de hade kunnat göra mer. Tycker du att det är mycket folk? Det är inte så att det är liksom... Nej, folk går ju nästan... på varandra, eller så här, det är ju, folk går ju nära varandra. Ja. Och det står ju ändå skyltar att man ska ta hänsyn till andra så, men det tycker jag inte att folk tänker på där inne. Jag köpte en sån gräskopa till pojken, lille pojken. Och så lite annat, gardiner och lite annat. Var det trångt? Det var väldigt trångt och väldigt mycket folk. Alltså det är coronatider. Det har de inte där inne. Tycker jag. Nej. Nej. Vad tänker du när du liksom möter den trängseln där inne? Jag tänkte att jag har fått corona innan så får jag det här. Det var så jag tänkte faktiskt. Ingen handsprit någonstans nästan och ingenting. Tycker du GKs skulle... De har ju halverat antalet besökare och de har också satt upp spår i marken som man ska hålla avstånd. Tycker de att de hade kunnat göra mer för att... Det var mycket bättre. Jag såg ingenting. Det var så knökat så det... Gå in och titta. Men några av besökarna har faktiskt tagit smittskyddet i egna händer för att inte sprida vidare viruset. Jag är jätteförvånad. Det är första gången jag är här. Så jag är jätteförvånad över att jag trodde när jag kom hit att man skulle skydda sig med ansiktsmask och handskar. Som vi har gjort. Så jag har inte sett en enda. Förutom vi då. Och jag är jätteförvånad faktiskt. För jag trodde ändå att man är lite rädd om... Alla andra av sig själv. Ja, de har ju ställt upp lite skyltar och så. Att man ska tänka på avstånd och så. Men jag vet inte om man skulle kunna göra mer. Det är väl svårt för dem att försöka göra. Det är upp till sig själv att ta initiativet att skydda sig själv och andra. Inte helt okej. Tycker jag inte. Jag tycker det är lite för mycket folk. Vi var här på förmiddagen idag. Det var kul långt upp på gatan. Och vi vände och sa vi går inte in här. Nu gick vi in 16:00. Då var det bättre. Blir det så att folk hopar sig? Det är upp till mig att hålla mig undan lite också. Det ligger på mitt ansvar. GKs själva säger att de har gjort allt de kan för att stoppa smittspridningen. Och det finns faktiskt också de besökarna som håller med dem. Ja, det har de. Absolut. De har gjort det jättebra. Sen att vi svenskar är dumma huvud, det är en annan sak. Det fungerar. Det sitter skyltar uppe och det är markeringar i golvet och folk håller avstånd. Det finns en del som vi har pratat med här som säger just att det är inte riktigt så att människor håller avstånd trots att GKs har satt upp markeringar i marken och sånt. Det finns ju alltid undantag jämt. Det finns det ju. Men då får man liksom breda ut sig och tala om håll dig där borta, här kommer jag. Gör du det? Ja, absolut. Likadant i rulltrappan, då markerar jag med väldigt långa avstånd.